Vad är manligt och kvinnligt och hur bör vi betrakta dessa begrepp? Vill vi att dessa begrepp ska representera symboler, ideal eller verklighet? För det uppstår nämligen en mängd problem om vi försöker betrakta begreppen som både symbol, ideal och verklighet. Låt oss börja med manligt och kvinnligt som symboler. Väldigt tidigt i historien blev människor medvetna om motsatser. Dag och natt, värme och kyla, vått och torrt, aktivitet och passivitet, ordning och kaos och så vidare. Polaritet är en universell lag som representeras av talet 2. Innan människans talförmåga hade utvecklats till de komplexa språk vi har idag, lärde sig förhistoriska människor att använda sig av symboler, analogi, för att kommunicera idéer. Det är därför liknelser som ljus och mörker, sol och måne, eld och is, de klassiska elementen och så vidare är vanliga i människans tidiga metafysik som ämnade förklara livet och världen. Och naturligtvis tog det inte lång tid innan någon använde sig av män och kvinnor som en symbol för polaritetsprincipen, yin och yang. Men var det här en bra idé? Om de båda könen enbart tas biologiskt i form av att mannen befruktar kvinnan för att skapa ett barn, då är det en okej symbol. Solen i antik symbolik associerades bland annat med den manliga principen eftersom solen befruktar den kvinnliga jorden med sitt ljus så att liv kan grönska. Det är också därifrån begreppen fader i himlen och moder jord har sina ursprung från. Manligt associeras med den aktiva principen eftersom mannens säd tränger sig in i kvinnans passiva ägg. I polariteten mellan medvetande och materia är idéer något som också befruktar individer och kulturer så att dessa kulturer förverkligar idéerna. Därför betraktades genier och profeter som maskulina och den övriga verkställande kulturen, massorna, betraktades som feminina. Upplysta människor betraktades som maskulina eftersom de hade självkontroll och var utan begär, medan övriga människor betraktades som feminina eftersom de ville förverkliga sina egna subjektiva mål och begär, likt hur djurdriften i en kvinna vill föröka sig och föda egna barn och blir arg om inte detta sker. Men den här symboliken blir ett problem när den börjar associeras med psykologiska egenskaper, personlighetsdrag, talanger och övriga kvaliteter hos faktiska män och kvinnor. Vad som hände, historiskt sett, är att denna symbolik mycket riktigt började tas bokstavligt som psykologiska egenskaper och kvaliteter hos de båda könen. Manligt började betraktas som visdom, ordning, moralitet, andlighet, det högre, det ljusa och idealet. Kvinnligt började betraktas som kötslighet, kaos, icke-moralitet, det lägre, det mörka och det förkastliga. Manligt förblev inte ett begrepp för bara upplysta människor. Det blev ett begrepp för majoriteten vanliga män medan kvinnor demoniserades och förtrycktes. Det gick till och med så långt att i antikens Grekland ansågs det finare för män att ligga med andra män än med kvinnor eftersom kvinnligt hade så låg status. I början av 1900-talet, när den viktorianska eran var över och män som låg med många kvinnor började få status, hävdade filosofer som Otto Weininger att denna sexuella trend var feminin och att manlighet var sexuell avhållsamhet och att leva ett celibat liv. Denna symbolik förklarar med andra ord den antika misogynin som har varit med oss kulturellt ända fram till idag. Ett annat problem med den här symboliken är att universum består av 3 fenomenklasser, inte bara 2. Vår själ är tredelad i de flesta psykologiska och andliga modeller. Och motsatserna, det övre och det lägre, är maskulint och feminint. Vilken symbolik ska då det medlande ha? Här finner vi en mängd motsägelser och otydliga koncept i antiken. Bland de klassiska elementen anses det medlande också vara manligt. Men i symboliken med solen, jorden och månen anses både jorden och månen vara kvinnliga koncept. Platon symboliserade den övre delen som Gud, den undre som kvinna och den medlande som mannen. På andra ställen används djur som en symbol för den tredje principen och placerar den lägre än kvinnligt. Det hela är väldigt rörigt och otillfredsställande. Att solen symboliseras av en man och månen av en kvinna är inte heller en universell symbolik. I till exempel japansk och skandinavisk mytologi är solen representerad av solgudinnor. Idag behöver vi inte dessa symboler längre, och eftersom de bara har förvirrat har vi nog egentligen aldrig behövt dem. Vi måste försöka närma oss verkligheten istället.
Vi kan inte associera tidlösa människan, vårt inre vittne, med manligt och vår livsenergi eller drifter med kvinnligt. Dessa aspekter har inget med kön att göra. Men när vi ser över de 3 grundtyperna som härrör från den tredelade livsenergin i mitt system kan de flesta nog inte undvika att lägga märke till att en av kategorierna, kärlekstyper, framstår som mer feminin och vanligare bland kvinnor, medan visdomstyper framstår som mer maskulin och vanligare bland män. Och de kraftfullaste av brukstyperna framstår också som maskulina. Om det här är fallet är kvinnligt i praktiken mer analogiskt med ett medlande än med motpolen till manligt. Både det högre, eller rättare sagt det inre, och det lägre, eller yttre, är vanligare bland män, medan kvinnor är vanligare i mitten. Detta överensstämmer med vad modern forskning kring män och kvinnors hjärnor har visat. Att män är mer specialiserade, mer extrema åt ett håll och intresserade i saker, medan kvinnor är mer sociala, mer jämnt balanserade och intresserade i människor. Men då det övre och det lägre utgör en kontrast mellan tänkande och agerande kan vi inte använda samma symbol eller metafor för båda. Vi behöver en tredje princip utöver manligt-kvinnligt. Och eftersom män och kvinnor är mer jämnt fördelade i brukssfären bör vi kalla visdomssfären manlig. Så vad jämför vi brukssfären med? Mitt förslag är en barn- eller djurprincip. Det är inte smickrande och kan låta konstigt, men det kan vara användbart rent filosofiskt. En barnprincip kan även vara relevant som en tredje könsprincip, eftersom pederasti och pedofili, tendensen för många vuxna att bli sexuellt dragna till barn, verkar vara ett tidlöst fenomen många filosofer haft problem med att förklara. Men om barn representerar ett slags tredje kön, oroande som detta må framstå, då har vi en förklaring. Barn är också en bättre metafor för månen än kvinnligt, särskilt eftersom kvinnligt passar bättre till jorden. Kvinnan kan inte symboliseras av både månen och moder jord. Månen brukade betraktas som symbol för illusioner, falskt ljus, eftersom månen verkar vara en ljuskälla likt solen, men i själva verket bara reflekterar solens ljus, som skuggspelen i Platons grotta. Det fanns även antika idéer om att jorden en dag skulle bli en sol och månen en planet med liv som kretsar kring den nya jordsolen och få en egen måne. Jag vet inte om detta skulle tas bokstavligt, men det återger i alla fall att månen är som ett barn, nyfött, som sedan kommer växa. Att månen anses vara feminin i vanlig symbolik kan vara en senare feltolkning, eller så är det bara en dålig metafor från början och inget vi behöver fortsätta med. Den maskulina principen är fortfarande funktionell som analogi för sinnet eller idévärlden, medan en barnprincip är en betydligt bättre analogi för kroppen och materia. Jag vill dock undvika att använda dessa förvirrande begrepp då det nästan alltid slutar med att könsanalogier missförstås eller tas bokstavligt. Jag vill inte heller att barnets natur demoniseras som underlägset det manliga och kvinnliga. Så detta är problemet med att använda manligt och kvinnligt som symboler. Ett annat problem dyker upp när kulturella och personliga ideal kring manligt och kvinnligt uppstår. När idéer feltolkas och försämras med tiden brukar de bli sin egen motsats. Världen tenderar att vända allt upp och ner. Så när eld, som är en maskulin princip, började associeras med ambitioner och vital energi istället för med intellektet, blev den fysiska, kaotiska principen associerad med maskulinitet. Femininitet blev då associerad med inåtvändhet och fysisk passivitet, trots att män tenderar att vara mer vanliga bland de riktigt introverta individerna och tänkarna. Den aktiva principen och viljan var ämnad att hänvisa till tankeverksamhet och introspektion, inte fysisk handling eller vilja framlockad av begär. Medan den passiva principen var ämnad att hänvisa till brist på denna tankeverksamhet eller resonemang. Med andra ord, det var den passiva, kvinnliga principen som från början hänvisade till fysisk handling och vad de flesta idag kallar vilja. Men de världsliga massorna i kulturen tenderar att värdera fysisk extrovert handlingskraft framför inåtvändhet och filosofi, så idealet blev det motsatta. Dock är det omöjligt för människor att inte lägga märke till att majoritetens stora tänkare även är män. Så det manliga idealet brukar vara både hög intelligens och fysisk handlingskraft. Problemet är att det ofta inte är realistiskt för män att vara både introverta och aktivt extroverta.
Detta skapar en enorm onödig press på många killar. Det är inte svårt att se att fysiska bondetyper och praktiska försörjare sällan är intellektuella, medan intellektuella och kulturella killar oftast är av en mer nördig och fysiskt passiv karaktär, mindre lämpliga till att försörja andra, även om de kan bli uppskattade av andra anledningar. På samma sätt finns det kvinnor som passar bra till omsorg och kärlek och kvinnor som är mindre lämpade till detta. Men eftersom det bara finns 2 kön förväntas varje individ som tillhör könet i fråga besitta alla förmågor som associeras med dem. Annars är de defekta på något vis. Sådana normer och attityder leder till självförakt hos de som inte lever upp till normen och orsakar samhället problem. I allmänhet idag brukar manliga brukstyper betraktas som de mest maskulina då de oftare är försörjare. Visdomstyper betraktas ofta som opraktiska betahanar som aldrig växer upp och blir försörjare. Därför kan jag redan nu förutspå att människor i framtiden, om folk börjar använda min typologi, kommer associera brukstyper med manligt och visdomstyper med barn eller ungdomar. För världen vänder allt upp och ner. Men om världen tenderar att se saker på det motsatta sättet, och ofta en förståelig anledning, spelar det då någon roll om det är visdomstyper eller brukstyper som associeras med manligt? För att se om det gör det behöver vi så mycket som möjligt försöka förstå verkligheten. Problemet med att associera barn med intellektet är att barn inte har lika komplexa sinnen som vuxna. Brukstyper å andra sidan har ett mer enkelt sinnelag. Men finns det något gemensamt bland män som kan kallas manligt oavsett typ? Finns det något gemensamt bland kvinnor som kan kallas kvinnligt oavsett typ? Jag har hittills bara funnit 2 allmänna tendenser som realistiskt går att peka på. Bland män är tendenserna upproriskhet och asocial tendens, mer människohat än människokärlek. Saker och idéer värderas mer än människor. Bland kvinnor är tendenserna förföriskhet och social tendens, mer människokärlek än människohat. Det är därför jag har valt just namnet kärlekstyper för den sociala kvinnliga sfären. Så vilken sfär är mer hatisk, upprorisk och asocial? Visdomssfären eller brukssfären? Ironiskt nog är det visdomssfären, med undantag för en subkategori i brukssfären som jag kommer utveckla i en uppkommande video. Vilken relation har hat med visdom? Ifrågasättande, icke-konventionalitet och förnyande rörelse i kulturer kräver närvaron av en asocial och upprorisk funktion i mänsklighetens organism för att saker inte ska stagnera. Och det är inte bra om majoriteten av honorna i arten, de som föder och ammar barn, saknar människokärlek för att kunna ifrågasätta och konfrontera på ett hälsosamt sätt. Det skulle vara trist om båda könen var allt för lika varandra. Möjligheten till upplevelsevariation och stimulation skulle minska drastiskt. Kvinnor är oftast inte bra på att förolämpa, vilket kräver ett visst mått av antisocial tendens. Vilket är anledningen till att kvinnor inte anses vara lika roliga som män. Men om kvinnor är mer sociala, då är det viktigt att kvinnor inte utelämnas från social beslutsfattning. För att inte dröja kvar för länge vid ämnet kring könens olikheter vill jag bara notera att jag personligen tenderar att se huvudskillnaden som en skillnad i könsfördelning mellan de olika kategorierna. Visdomstyper verkar vara vanligare bland män. Kärlekstyper verkar vara vanligare bland kvinnor, medan könen existerar i en mer jämn fördelning bland brukstyperna. Den kroppsliga kromosomskillnaden måste även den spela en faktor, där manliga kärlekstyper möjligtvis blir något mer svala och specialiserade, medan kvinnliga visdomstyper blir något mer empatiska och jordnära. Men detta ska inte överdrivas, för då kan vi bedra oss. Individer är blandningar av dessa olika attribut. Det finns mer att säga kring könsämnet, och jag kommer ta upp det då och då när jag presenterar mer om min psykologiska teori om människors individuella särdrag och energimönster. Vi behöver en typologi som sträcker sig bredare än enbart 2 kön eller 3 kategorier.